Jag heter Gustav Lindsten och jag är kompositionslärare på Opus Norden. Idag ska vi prata om instrumentkännedom. Och många gånger kan vi kompositörer hamna i situationer då vi ska komponera för ett instrument som vi själva kanske inte spelar. Och då är det viktigt att hålla koll på alla de tekniska delar som hör instrumentet till. Vad har instrumentet för möjligheter respektive begränsningar som vi kan jobba med? Och för att försvara på detta behöver vi ställa oss ett antal frågor. Är det jag vill komponera idiomatiskt för instrumentet? Det vill säga, är det tekniskt görbart? Med grepp och sånt där? Hur noterar jag det jag vill komponera? Vilken typ av dynamik kan jag använda mig av i de olika registerna på instrumentet? Och vad finns det för alternativa speltekniker som jag kan använda mig av för att få fram de klangerna som jag vill? Och då har jag en fiol med mig här som jag ska exemplifiera lite med.